så jag typ bara tacksam för dagen och ja. Jag var morgon. Det innebär VAKURLEIKI.FO. Jag gör a day in my life vlog. Ringt, jag kom upp i morgon. Jag är därför framme, nu ska skolan så jag må fast upp. Aldrig för upp. Och tar jag vakna i morgonen så blir jag att läsa. Jag börjar på det. Jag syns det. Och sen så läser jag fram här. Så jag kan försöka vilka kom det. Så jag kan läsa seriös morgon. Och jag märker sig att jag fick inte så länge broschyrer. Jag känner inte alls så där väl. Men också så var jag bara lästa. Och det skiljer det sättna. Och jag känner också att jag får tro så blir jag läsa också några böckmarknaden. Och så några böckvalitet som jag ska få med på sjö. Jag ska nu som det. Så jag så lösande att jag ska vara i morgon. Vanligtvis är jag skulle så playa för häströsna och den höjt. Det är det som är färdig i morgon. Här har vi också därför alltid kör buss till det och så är det kallt marknaden så en kyrsta, bälte, häströsna för höjt. Så skulle jag också använda. Jag är sjukt i sin bokskola med så mycket mer. Så smycker väl lyssna till jag har skott vi så det är det bästa jag kan göra när man så jag vill ta snabb kaffe och yoghurt och så får jag träna där. Vi ses i bilen som är för kallbussen. Så efter kaffe kommer vi med en kurs till bussen, så nu börjar jag att bussen kommer att bli komma på en eller 2 minuter. Och ja, och det som genialt med bussen är att det kostar inte att det liksom vi i stoppningen så det är mega läckert om man sparar nekva pengar. Så jag väljer röjnagera att köra snygg bussen som jag kan och så tar jag inte bil. Tar jag för sjön eller inte köper buss hvis jag inte orkar till upp till bussen för. Annars blir det bara att läckert. Men då så slappar av bussen så är jag frisk och fresh till skola och är snygg hem från skola att ta mig själv alla så det går det helt. Så jag har kommit till Havnar och jag har ett fisk för vloggeses med bilekar förbi. Så ja, här till löje med ett festligt. Och det regnar. Borde ganska på ett buss nu men bra var det gänga och vakna som det. Och ja, vi skulle så ha en dolt video som kom ut hända från Jordan. Ta det video på. Och det var nämligen hurrakt som var att giveaway för september till den så är att kvön första från Jordan så lägger ett giveaway och sånt tycker vi vill vinna. Och kvön man att lilla har vi giveaways kvön man som är skulle låta kvitt. Ja, så hur jag ska lägga det onsdagt. Ja, pengarvis kanske för att köpa salat i matpausen. Så det är något som är mest intressant på nu. Att det skulle så har vi fri. Finns det där jag ska göra ta? Jag vet inte ordentligt. Jag ska släppa av och kreativt. Och som kväll så har vi bubbelbalk. Och att bubbelbalk så får jag undan som heter. Det är ju inte planen, men det var gott med att den bröjdes. Så får vi till skola. Och jag tänkte faktiskt att lära skola. Ja, frälsa mig.
det mega fredligt. Okej. Hej! Okej, jag fortsätter med vlogg, men skilda jag ser inte så gott. Det är man bara ser ärligt, jag då så en vlogga. Jag har varit att inte passa igen i faktiskt sen länge klar samman. Slapp jag inte av. Det är lite YouTube för att det finns inspiration. Och jag spelar så jag också YouTuber klippa på mitt doster. Sen har vi ett nottra. Och så har jag bibelbok. Jag har haft en fantastisk bibelbok. Om Guds kärlek och om Rahab och så nära vilket god är. Och själv vi gör bestämt att god teker och till så en annan inte brukar kom. Det går mycket snäckt ut utav världen till skvärst med Rahab så vi tog sig ganska täckt ut det. God brukt henne och god kan bruka också. Och det är som tröstar på. Och sen tar så vi det som där syndrom om olika ting skolan och tjack, kristendom och så olika spännande ämnen. Jag älskar så ämnen. Och det är som jag älskar i bibeln att man kan ta sig vid jätter hjärta till hjärta och jag kan dela så mycket mer vid tror någon personliga ting som inte alltid tar jag genet det är allmänt och det är alltid lite ute. Men det är mina vinklar med bibelböcker kan det vara mer närvarande och det följer ösning kan vara att jag har vittnesmål eller vidja bibelböcker så hvis det inte är det ser man fra att gärna komma vidja en bibelböcker kan att dela mer personligt. Så nu får jag ungdomsmöte och jag faktiskt får så ungdomsmöte är elem kväll och det är EIN som jag skrona. Jag har bestämt bilden bättre och hoppa in. Hej, så är självmaktig från ungdomsmöte och jag är sminkad och är så trött. Oh my god. Jag har nog blivit trött jag i skola och kände att jag i skola, kör video, arbetsender så jag har alltid något att ta till. Så får det ske. Så ja, men det är fantastiskt. Och ja, jag är så spänd till tilltaget som är 5 oktober. Till det som jag sitter också nu, jag vill inte att video kommer ut och är klippt. Men till det som fyller med nu, det är det som jag är så spänd på. Och biofyr, det var väl siktning och glädje med 4 dagar sen vet jag inte någon som kommer bredvid och så det. Så tusen det som är på nu och jag bara tacksam för dagen och ja. Så på nu har vi just mer uppsåt. Någonting som ska i margen och vi får göra en inlätting som ska ha i skolan och jag ser inte på en flammor som ska ha och välja sang som jag ska synja. Man det till ett kvinnomöte och också någonting som vi kan ta det här för det är en verklighet om ett kall och så framvägs. Annars alltid tar vi det bra. Nu ska jag göra det. Men då går jag på det och så att läsa en förskriven på något till podcast om yoga. Jag vet inte om du har hört detta video kom ut. Om du har hört det eller om du först hörde det. Men det är spännande. Vi får lära som jag har en nick som är on my plate, on min delicious eller jag har att göra. Och det är arbete och det är inte och sen har vi skola. Så har vi bibelbok som jag älskar fantastiskt. Ja, det är det bästa. Så är det verklighetspunkt.f och inte glömma ta arbete i vikven där. Ja, men det är fantastiskt nu. Men det är så inte börsnig urslut och det är inte så interaktivt som tar man i bubbel. Så till det man väl bubbel. Så har vi en familj hemma, mitt egna liv här hemma. Och kamera och så är det nu. Det finns tjejer som det är men det är fantastiskt. Till man är min bästa vän som är sin tjejer. Det är fantastiskt. Men jag tror det är inte ner för. Jag tror så jag ser vad jag galet. Och vi ser det så att shit. Jag skulle se som lockar över. Men jag var för vanlig som att jag på det tror jag. Det är bra. Men se att lägga, subscriba till min kanal och följa på Facebook. God natt. Bye.